Jaha, då var det dags igen då. Försöker klara av det här spelet också då. Kommer gå fort nu i början tror jag. Jag inte fan, jag kommer inte ihåg vilken kontroll det var. Men jag fick fram att man skulle låsa upp ganska mycket va? På de andra banorna, vi ska kolla här. Ettan har vi klarat av allting va? Sådana räcker va? Jag har inte fått det. 21 räcker har jag. Så här har jag saknat lite grann. Här också. Ingenting alls på den banan. Ja, vi provar den här ingenting på. Så att kunna få noll räka, eller? Vad gjorde man nästan? Hoppa vanligt va? Skallade färg, hur gjorde man det? Ohohoj. Kommer inte ihåg vad man skulle, alltså vad ska plocka, vad ska plocka för någonting? Skjuts upp där fan, seriöst. Jag drar emot missarna när jag är istället. Fan vad snabb måste vara där. Det var ingen diamond tror jag. Jo, det kanske det var. Fan vad svårt det vart. Det är bara början. Ah shit, jag missade den där diamond. Ah Jesus Christ. Det går inte. Måste... Stoppa ner den. Nu hoppar jag för långt istället. Fan. Missar den diamond. Jag vet inte hur många det är. Det är tre man ska ta eller? Jag har inte kollat det. Hurra. Fuckat upp det här nu. Jag tog alla tre där. Ja, bra, en räcka. Det räcker. Men nu, ja. Två räcker. Vi går tillbaka till där det var svårare. Här är ju skitsvårt säkert. Ser det här banan? Det här har inte ens öppnat upp, tror jag. Han har gjort det. Det här banan har inte kört. Vi kör den här banan då. Fan, jag kommer inte ihåg vad jag har lärt mig för dem. Oh my god. Bara klara banan, det är det viktigaste först. Det är den här banan, den känner jag igen. Wow. Måste hoppa, jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Måste lära mig det på något sätt. Hoppa, jag hoppa på det lilet där ett tag, är det bättre det här? Tur jag där, ner emellan då, kom igen nu. Gick fan. Oh my god. Ah, kom fel där jag är inte ställt. Åh, vilken flyt, helvete vilken flyt. Fan också, men det tar framme, var jag inte? Vad flyt ska man aldrig ha igen? Visst, jag kan hoppa under också. Lärde mig häromdagen ju, men det är sist jag spelade här. Fel färg. Jag hoppar fan på den lilet där. Det känns bäst att hoppa under där. Ja, precis så. Så titta vad enkelt det gick när jag hoppar under. Åh, Jesus Christ. Nu går det fort igen.
Åh, helvete. Under, under, under. Ah, svart där också. Skojar du med mig eller? Fan. Åh, så kommer jag dit upp istället. Det är jättefint där. Kan jag fort... Vad fan ska jag göra där då? Kan jag dubbelhoppa det? Måste komma, kan jag dubbelhoppa det? Måste kunna göra så det är kört. Åh, hamnade jag nu? Åh, jag hoppas där kan jag hoppa. Fan, det är där. Du kommer aldrig komma ihåg att göra igen. Fan, nu är det nära igen. Eller? Är det fuck up där till på det hoppet? Ah, shit! Åh, jag kan hoppa dubbelt där. Fan, måste jag lära mig. Kan jag hoppa dubbelt och ständer på taket under? Okej. Okay. Lite färg för fan. Nu ska vi se här. Åh, oh, jävlar, vad kan jag stå också? Please! Fan, vad elakt! Åh, vilket flyt! Ja! Helvete! Fan! Det där blir inte roligt att köra igen, alltså. Wow! Öppna upp en ny bana, men det satt hårt in. Åh, helvete. Det var ingen upplåsning där på den heller. Du vet att jag räcker så klara mig en stund till. Eller? Åh, helvete. Jag klarar i alla fall den banan. Det blir lite nytt nu. Åh, jag ska upp här på något sätt. Va? Varför stod jag upp? Det brukar bli lätta banor efter man har klarat av en svår. Jävlar, jävlar vad högt man ska. Ja, lite annat nu har fel färg. Fel färg hade jag. Okej. Nej, det var fan tajt alltså. Det kommer till gud så mycket som möjligt tänkte jag säga, men det gick inte alls. Oh shit. Ah, det var så ändå färg. Åh, oh, vilket flyt att det där med ändra färgen. Åh, oh, så träffar jag en svarta! Det är bråttom egentligen. Var jag upp och ner? Va? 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 Där måste jag göra något speciellt som jag har gjort förut. Jag har ett speciellt sätt där. Ja, men det kommer jättehögt ju. Varför jag sa sådär? Skojar du med mig eller? Det här är svart där. Jag gör så här.
spelar en roll. Inte nu läget. Åh helvete, jag glömde byta färg där, han inte. Okej. Okay. Jävlar, fan. Nej, det där var inte... Det var elakt bara. Inte hoppa alltså, det är det som är tanken. Helvete, inte hoppa för långt heller, för jag har ingen kontroll. Jag ser upp att jag kan savea grejer. Ska vi se, vad fan ska jag göra nu då? Att det är pissvårt ju! Yes! Jag klarar den! Vilken jävla flyt! Åh, fy fan! Collect Smoking Crystal. Ska prova den igen då? Bara för att jag är uppe på den banan nu. Så får ta en annan väg där på målet. Där har vi Crystals, eller hur? Den har jag tagit en gång. Där var en jävel. Jag bör ta dem på en gång, så tur är. Det var tre stycken som var det, var det inte? Jag bara tar dem i ordning, man vill bara klara banan. Ta dem där. Man har inte tagit redan. Det var någon här uppe då, eller? Du skojar, klarar två gånger av banan. Fick den också! Fick en räka! Bra, precis vad jag behöver ha. Behöver ha så många räkor jag kan få. Kan jag sitta banan på den här världen, va? Ja. Klarade den också idag då. 337. Det är bra ändå, det är det inte. Det är inte många som klarar av den, tror jag. Jo, detta kom tiden. Ja, det är fan bra ju. Många som har klart av banan kanske. Ska vi se vad det här för någonting. Jävlar, jag måste hoppa långt. Jag måste hoppa. På något sätt. Ja, nu går det fort. Oh my god, jag måste hoppa jättelångt här. Nej, fan bra. Där var bara oflyt. Det känns lite roligare den här banan. Det känns lite mer lätt, eller? Bättre än det förra var jag uppe i alla fall. Fan, katastrof. Svår. I alla fall hopp. Hopp, ja. Det finns jävla massa hopp i den här banan. Oj, jävlar, jag gick fort ner där. Åh, jag fuckade upp det. Satt det här. Så, bara chilla där. Så ja.
Ska vi se vad händer nu då? Jag ser målet tror jag, eller? Åh helvete, jag ser fan målet. Ohohohoj! Don't switch color. Jo, jag tackar. Ah, vi skiter där banan just nu. Vi kollar hur banan... Kolla, värld 4 ser ut då. Innan vi avslutar det för idag, tror jag. Åh, oh, fy fan. Kanske jag får lämna nytt nu, ja. Precis, tror jag. Det var så många banor gjorde idag, men... Ska veta hur mycket jag kämpa. Auto-switch, okej. Okay. Vad är det för någonting då? Switch automatiskt, då är det trevligt. Can you see the gate? We switch color for you, står det? Okej, okay. Får du gå fort där på målningen, eller? Oh, nice. Ah! Switch color for me, okej. Okay, jag switchar fel också på målningen. Okej. Okay. Okej. Okay. Där står det inte många, där står det 20 stycken, titta! Haha! 25, 30, 35, oh my goodness! 35 måste man ha där. Vi provar den här banan också. Fan, åh nu blir det och... Fuck, det var inte alls bra till enda färg. Shit! Det här blir inte lätt. Får se den här färg själv igen. Jesus Christus. Vilken färg ska jag ha där egentligen? Vilken färg jag ska ha där? Alltså va? Okej, jag kan ta lila kan jag ta. Hoppa dubbelt. Åh, oh, vilken flyt jag hade där. Inte snällt att det skiftar färg alltså. Fast att du vill att jag ska göra det. Oj, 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 nu blir det tänka på hög nivå här. Det är inte jag det bästa på direkt. Off. Jesus. Vilken färg ska jag vara? Okej, tack för den. Oh my goodness. Nej, skit i det här nu. Ta med upp klippet och skriv en kommentar. Trevlig kommentar. Hjälper mig, kanalen. Har jag hört. Det ska du inte skriva vad det är för väder eller vad som helst. Det är väl inte vad det är märkvärdigt. Tack för mig idag. Hej då.